Varför vill du inte ha mig? Jag har väntat sedan april. Jag är här och jag vill ha dig. Kosta vad det kostar vill. Hej Börje! Hej! Nummer 30 vill jag ha. Nummer 30. Hej YouTubern. Hej. Ska du sjunga en trudelutt? Ja. Vi kör sångtema i vloggen. Jag såg när jag lagt upp så det var fint. Jaha, då är vi på plats. I Ludvika, Finnmarksturen väntar. Börje där med nummerlapparna, det är Börje Lindberg som hade cykelbutiken här i stan och startade Finnmarksturen för en herrans massa år sedan. 91 kördes första upplagan. Då körde inte jag, men jag har kört många gånger i alla fall. Ja, cykeltävling på gång, 7 mil Finnmarkstur. Linda och jag är som ni såg taggade och laddade. Cykeln har faktiskt lagt ut i startfållan fast det är 55 minuter kvar till start. Det brukar jag inte göra, men jag tänkte, ska jag gå runt med den då? Nej, jag la in den. Måste starten få bli uppvärmning. Kommer ju en backe i början också som brukar gå halvfort, så där blir man väl lagom varm. Benen är ganska bra. Jag körde ju Engelbrektsturen förra veckan och lyckades ta kompriset där när man skulle ha snabbast tid i startbacken. Jag var inte först upp, men jag gick in som 12 och kom upp som 4, så då hade jag ju bäst tid i backen då. Så det var kul. Då kände jag för första gången sen i maj att benen funkade. Och det känns som att det faktiskt varit lite bättre nu igår på väckningspasset än vad jag hade inför Engelbrektsturen. Så att det ska kunna gå bra. Igår kördes långloppssm, körde inte jag. Hoppas jag har pigga ben och de andra har trötta ben. Och här kommer Linda. Hej! Hej, här sitter jag och vloggar i bilen. Hej! Har du också lagt in cykeln? Ja. Jag la in min också. Snyggt! Ja. Nu är det redo. Ja. Nu börjar jag äta bullar och vänta på start då. Låtsas att man har värmt upp som en professionell cyklist. Oj. Jag sa precis att man kan värma upp i mas i starten och värma i startbacken. Alltså vi värmer först upp och sen så sa de precis att det kommer komma ett godståg. Ja, det gjorde du förra då. Ja, precis. Ja. Så att man kan värma upp dit och sen kör vi. Ja, precis. Det ordnar sig. Ja, då var det regn. Högerväder. Man är kvar till start. Det är inte mycket kvar nu eller? Eller ja, 18 minuter så det är väl lugnt fortfarande. Det börjar regna lite grann. Himlen ser väl sådär. Fantastisk ut. Det ska inte regna mycket men lite vatten kommer i alla fall. Så. Nej, men känns bra. Jag är taggad för start. Jag tänkte kanske inte lägga in någon race-video i den här vloggen, utan hitta lite bilder så lägger jag upp dem här och sen får ni ett litet eftersnack också. Men det märker ni alldeles strax, eftersom jag klipper ihop det här åt er. Ja. Efter loppet ska vi till Åre, så jag kanske kan klippa lite i bilen tänkte jag när vi åker hemåt, uppåt. Nu regnar det ännu mer. Gött. Nu skjuter de starten 10 minuter, så nu är det alltså 28 minuter kvar till start. Ja, det blir bra. Det var jobbigt för min då, 17 år. Ja, hopp, 21 Finnmarksturen. Det är väl inte jätteilla, men det är väl inte bäst heller.
kände ganska tidigt att det var inte de piggaste pang-pang-benen, utan det var ganska segt sådär. Så jag la in en defensiv, försökte spara mig till andra halvan där jag tänkte elda på lite mer. Berättade för Erik Åkesson också, som var i samma grupp, och sa det att vi kör på i backen liksom, och sen kommer det ju stig och sådär, kan vi spräcka fältet och gasa lite. Erik och jag fick en lucka i första backen efter halva. Sen fortsatte han att köra och jag fick ont i benen. Så jag fick väl lägga mig på defensiven igen. Sen blev det en kvartett, kvintett någonting, som låg där och körde ihop ända in mot mål. Där jag spurtade in först i gruppen i alla fall. Och alltså 21 totalt i tävlingen och 20 i elit. Nu ska jag till omklädningsrummet. Och sen ska Linda åka till Åre och cykla. Det blir nice. Emil Lindgren vann, föga förvånande. Lukas Eriksson tvåa. Wetterhall trea. Ja, nej. Det blev ju soligt idag. Tack för idag. Vi hörs. Ciao!